Hej, jag tänkte göra en spellista med instruktionsvideo för hur man gör en midsommarkrans. Virka den, eftersom det snart är midsommar. Och här har jag lagt upp grejer som jag ska visa hur man gör. Det här är då själva kransen som jag inte satt ihop än. Så den tänkte jag att jag ska börja med att visa er hur man gör. Och sen ska jag visa två olika typer av blommor. En som man rullar ihop så här. Och en som är flera lager med kronblad. Och sen ska jag visa hur man gör löv. Och då börjar vi som sagt med själva kransen. Nu har jag bara en liten bit garn här att visa med, eftersom jag redan har gjort den. Det behövs ju nästan ett helt garnnystan till en krans. Och sen kan du själv bestämma hur bred du vill ha den. Om du vill ha den större, alltså bredare eller smalare. Jag visar i alla fall hur jag har lagt upp för denna. Och jag använder mig av virknål 4. Känner man att det blir för glest emellan så att man ser för mycket igenom när man har fodrat det, eller stoppat det, så kan man använda en mindre virknål. Börja i alla fall med att lägga upp 15 stycken luftmaskor. Och luftmaskor är ju vanliga sådana här att dra med och göra flera ugglor på rad. Sådär. Sen ska vi sluta det här till en ring. Och då gör vi en smygmaska i första luftmasken. Och då gör vi så att vi plockar igenom så vi har själva maskan på ovansidan här. Och på baksidan så har vi bara en tråd. Och sen drar vi igenom garnet genom båda ugglorna. Sådär. Och nu gör vi en fast maska i varje luftmaske. Och då börjar vi med att göra i den vi precis drog igenom. Så gör vi en fast. Och så gör vi så här tills vi har 15 stycken då. Så det är i varje luftmaska. Och nu så börjar vi göra själva ringen nu då. Och sen, nu tänkte jag fuska och göra halvstolpar. Vi får nog snabbspola lite här. Annars kommer ni få titta hela dagen och titta på när jag gör fasta maskor i de här luftmaskorna. Sådär.
Nu har jag gjort alla de fasta maskorna. Och nu så fortsätter jag med att göra halvstolpar. En halvstolpe, då slår ni runt virknålen och sen går i masken, plockar upp och sen plockar upp och drar igenom alla tre. Så slår runt, igenom, plockar med, drar igenom alla tre. Och så här gör vi bara runt, runt, runt tills vi får den tillräckligt lång. Och sen så stoppar vi den. Som ni ser, jag använder billiga IKEA-kuddar och stoppar med. Och sen så syr vi ihop den. Det är därför jag sparat en sån lång ända här, till att sy ihop den. Så bara virka på tills ni tycker att den är tillräckligt lång så att den passar på huvudet. Och sen så ska jag visa er hur vi gör lite olika blommor.